är vi på Hedemora gammelgård och bredvid mig som är så vacker i sin dräkt har jag Anna och här har vi också Ulla-Karin och Ulla-Karin ska berätta mera om Hedemora-dräkten som Anna har på sig. Vad är det Anna har på sig? Det är den enklare varianten som hon har på sig. Enklare av Hedemora-dräkten då? Den Hedemora-dräkten, ja. Ja. När kom den här till och hur gick det till? Den kom till i början av 1900-talet och det var Karl Trotzig då som tog initiativet till att det skulle komma bli en ny variant av Hedemora-dräkten. Ja, för du berättade tidigare för mig innan vi började filma att det fanns en dräkt innan också som den här har inspirerats utav, eller hur? Ja. Berätta om det. Det fanns en dräkt i början av 1800-talet och det var ifrån den dräkten som som Trotzig då tog dräktdelar och det fanns förlager egentligen till alla dräktdelarna till dräkten utom till kjolen. Men den kunde han då konstruera genom muntliga källor? Ja. Ja. Om man tittar närmare på den dräkten då, och den togs väl fram 1904, eller hur? Ja. Ja. Ja, då visades den första gången på ett ungdomsmöte här på Gammelgården. För det var här i Hedemora som det här stora ungdomsmötet var 1904, eller hur? Ja. Och då visades dräkten. Mm. Och visst var det så att det fanns också, vi har ingen herrdräkt här nu, men det var både dam och herr som visades. Och det var samma färger kan man väl säga. Det var röd väst och blå jacka och byxor då till mansdräkten. Så den är ju då av en blå kjol. Ja. Och du har då som Ulla-Karin sa den enklare varianten med ett randigt förkläde då. Och broderad kjolväska. Och rött livstycke. Och en sidensjal. Och bindmössa. Och jag har ju i knät någonting. När har man det här? Det är ju högtidsvarianten då. När man har det vita förklädet och den vita sjalen. Och nu ser ju jag att den här är fint broderad. Med, är det små tambursömsbroderier eller kedjestyngsbroderier? Jag skulle tro att det är tambursöm. Tambursöm, i mönster. Ja. Och förklädet är ett vitt förkläde. Ja, i speciell teknik då, vävteknik. Vävteknik, ja. Och när har man det vita då? Förklädet och halsklädet? Ja, när man gick till kyrkan till exempel. Eller vid festliga tillfällen. Bröllop kanske. Ja. Och under det här så har jag ju också en jacka. Eller säger ni tröja? Ja, den kvinnliga säger vi nog tröja och jacka till herrdräkten. Och den fanns det då också en förlaga till då någonstans som man har tittat på då? Ja. Den här tröjan då. Men du har ju någonting i knät också. Det finns ju två varianter kan man säga i bindmössa. Och den Anna har på sig det är det så kallade hjärtmönstret. Och det är ju lika till väskan också då. Då ser jag att det är lite hjärtan här inne i de här blommorna då. Och den här har väl inte något speciellt namn utan det är en variant helt enkelt. Och den här, det är då Gammelgårdsvarianten kallas den för. Och är den då äldre än
den här andra, eller vet ni någonting om det? Jag skulle tro att den är äldre. För det finns ju också den här överdelen som Anna har. Det är kragen här, den är en gammelgårdsvariant kallas den för. Och då är det också, det ska vara broderade manschetter på den, men det är inte på den här skjortan då, men platt sömsbroderi ska det vara då. Längst ner. Ja. Annars finns det ju en till variant av överdel och då är det en V-ringad överdel med kanske en spets på ärmlinningen. Så att det är också lite skillnad om det är gammelgårdsvarianten eller inte då. Ja, ja. Sen har ju du ett speciellt smycke också. Med en krona och ett hjärta. Ja. Och det är inte så mycket att säga om det. Nej. Inget som vi vet om Nej. någon som har ritat. Men det är väl typiskt för den här dräkten i alla fall. Ja, det kan man ju Hedemora-dräkten. säga. Ja. Eftersom det är hjärta i det. Det är ett hjärta här i hjärtlappen. Ja, och hjärta, Och hjärta på på mössan, vindmössan och ja. även på kjolsäcken så är det mycket hjärtan. Ja. Ja. När används dräkten idag då? Ja, det är ju vid festliga tillfällen naturligtvis. Men som jag märkt så är det väl också ungdomar som kommer och vill hyra, kanske då de tar studenten, så är det en hel del. Det brukar öka då. För ni bägge är ju aktiva i Södra Dalarnas ideella hemslöjdsförening. Är det ni som hjälper till då med uthyrning av Ja, dräkt och så? ja det är vi som gör det då. Nu har vi inte så många. Vi har den här kvinnliga dräkten då. Herrdräkt har vi tyvärr ingen. Nej. Som, Är det många som vill lära sig att göra sig en egen dräkt också? Märker ni något sådant intresse? ja, det händer ju faktiskt. Att vi har ju mönster i föreningen och vi säljer väl en hel del. Det är ju föreningen som har copyright på mönsterna då. Så vi säljer ju, det är en hel del förfrågan faktiskt. Om man skulle vilja ha material till exempel till en kjol eller till herrdräkten som hade samma material och färg. Är det också via er förening som har det eller Nej. hänvisar ni vidare då? Då får vi ju hänvisa, det är ju svårt alltså. Ja. Att det är ju inga handvävda tyger längre. Nej. Just. Utan det är ju maskintillverkat. Men vi försöker ju att förmedla det så gott vi kan. För det är ju svårt att få tag i material nu för tiden. Vilket material är svårast att få tag på till den här dräkten idag då? Är det... Ja, det skulle vi säga att det är förkläde som är svårast. För det är handvävt. Det är ju handvävt. Och i vävstugan, för ni har ju också en vävstuga här. Men där är det ingen som känner att man vill sätta upp några dräkttyger och sådär. Nej, det har vi inte. Det är mer mattor och gardiner och sånt. Ja, sådana saker. Ja. Ja. Så just att få tag på handvävda tyger är svårt. Ja. Ja. Använder du dräkten någon gång, Ulla-Karin? Nej, Tyvärr. Nej, faktiskt inte. Nej. Jag har en dräkt men tyvärr så kan jag inte ha den. Nej. Och den är inte härifrån. Nej. Den är kommer- från något annat Den ställe. kom uppifrån Medelpad. Ja. Ja. Men ser ni någon, du sa att det är mer ungdomar, ser ni någon ökning eller minskning i intresset? Ja, det går väl lite i vågor faktiskt. Det går i vågor. Ja. Ibland är det ganska så tyst. Men det är många som... Och sen så får vi också förfrågningar av de som vill sälja sina dräkter. Och vad de ska göra. Och så. Hjälper ni till då med förmedling av dräkter eller Nej, inte så. Utan man får ju skicka dem vidare och ge dem kanske råd så. Ja. Vet du, finns det mycket om man tänker på andrahandsmarknaden av Hedemora-dräkter eller är det
är det väldigt sällan det kommer ut. Det är inte så ofta faktiskt. Inte så Nej. ofta. Nej, det kommer ut. Hur ser ni, eller du, på framtiden med Hedemora-dräkten då? Tror du Ja, jag vet faktiskt inte. Det är ju... Man hoppas ju att det är ungdomar ska kunna bli intresserade. För det är ju där... Det är ju de som måste ta över faktiskt. Om det ska fortsätta. För om man säger att den har ju en väldigt lång historia, om man tänker på de här komponerade dräkterna, så ligger den ju faktiskt en bland de första som komponerades. Ja. Sundborn ligger lite före, ett par år innan. Ja. Och sen är det ju faktiskt Hedemora-dräkten på tur sen som skapas. Så att det är en av våra tidigaste komponerade dräkter Ja. som tas fram. Så att den ska ju bäras med värdighet. Den är över 100 år. Ja. En 120-åring snart Ja. faktiskt. Ja, det är otroligt. Ja. Ja. Så vi får väl hoppas att det fortsätter och att dräktintresset ökar och att ni kan få tag på kanske någon som väver förkläden också då. Så Ja, småningom. det finns faktiskt en. Som, finns en, ja. Som jag vet folk anlitar. Men hon håller till i Skåne. Men hon gör det i alla fall. Så Ja. det är ju jättebra. Ja. Ja, och idag går det ju så bra att skicka saker Ja. så att det spelar ju ingen roll var man bor. Men Nej. det var jättekul att få komma hit och höra mera om dräkten och faktiskt få vara här också på Karl Trotzigs hembygdsgård där han också hade ett finger med i spelet. Ja, ja. Han var, vad ska man säga, inblandad I allt. I mycket. I mycket kan man Ja. säga och mycket att tacka för. Ja, verkligen. Hans idoga arbete. Ja, verkligen. Stort tack Ulla-Karin och Anna. Ja, tack. Tack.